mittfältare Olsson efter ett fint förarbete av Paulinho. Sen rasslar det bara till där. Först 2-0 direkt inledningsvis på Daniel Larsson. 3-0 målet av Peter Nyström. Så här, bort till krysset. Paulinho som ju låg bakom 1-0 sätter pannan till på ett Larsson-inlägg här i den 63:e minuten. Och så var det 4-0, 5-0 kom lite senare. Även det av Paulinho. 6 minuter efter 4-0 drar han in 5-0 också efter schabbel i försvaret. 6-0, 5 minuter efter det signerat Daniel Larsson med kvarten kvar att spela. 2 minuter senare kom också 7-0 efter att Erik Friberg gjort så här. Rena Ibrahimovic-målet. Och så då 8-0 i den 90:e minuten. Everton, jag tycker att det var snyggast. Har du några invändningar? Nej, det har jag inte. En vänsterrökare verkligen.